Det var långt. Jag var bakom. Blackeberg 2009, hur känns det här nu då? Bro, jag missade sista lite bara. Vad sa du? Jag hade tänkt hoppa lite längre från den sista. Det var ett grymt uppåt. Va? Du hoppar ju grymt långt där när du hoppar med en fot från bit ut. Ja, då var en gamble. Jag var sjukt långt. Vad är den längsta dunken någonsin gjort? Typ 10 centimeter från ner.